Brand Öfors, grattis till 3 poäng och grattis på födelsedagen. Ja, tack så mycket. Det var en bra present till dig. Ja, det var toppen. Vad säger du om din insats där jag började med? Ett par riktigt fina mål i den andra halvleken. Ja, jag tycker jag började lite knackigt i första. Att jag inte fick till det riktigt. Men i andra så släppte lite och jag kom igång lite mer. Och er insats som lag? Jag tycker vi kämpar på bra. Vi ligger under där med 3 tag och sen lyckas vi komma i fatt och vända det, så det var ju skönt. Ja, vad säger du om Alingsås läge just nu inför den här säsongen? Hur känns truppen och formen? Jo, det känns bra tycker jag. Jag tycker när vi har en del borta så kliver många fram och vill spela, så det är ju skönt. Sen Pontus och Måns kommer ju tillbaka nästa vecka tror jag det blir, om vi med lite tur och sånt. Så då blir vi ännu starkare tror jag. Ja, en perfekt start misstänker jag. Ni verkar ha lätt för Eskilstuna Guif, eller? Ja, det vet jag inte. De är ju ett superbra lag, men vi har spelat väldigt bra mot dem både i semifinalen och i serien, så det är båda gott. Grattis igen och lycka till framöver. Tack så mycket.